Hej och varmt välkomna till Race Update nummer 3 för Gotland runt och ORC Double Handed Worlds 2022. Det är en ära att få stå här igen tillsammans med Anders Bengtsson. Jajamän, vi är tillbaka. Och nu befinner vi oss i Sandhamn där vi har förflyttat oss från Vasahamnen där vi befann oss för de två första updatesen och starten av hela evenemanget. Vi har ett gediget program framför oss och vi börjar med en nyhet som inte riktigt hör till VM:et eller Gotland runt att göra. Se om vi kan få några bilder på detta från produktionen, men glädjande så fick vi nyheter igår kväll att det svenska optimistjolle-laget, VM-laget, tog VM-brons ska jag säga i lag-VM nere i Bodrum i Turkiet. Och i laget bestod av Henrik Wigfors, Malcolm Dahlberg, Levin Bernhards, Hugo Flyger och Selma Hård och med coach Ton Törn bakom sig. Så att stort grattis säger väl vi. Ja, verkligen. Verkligen roligt. Och här utanför så har vi precis haft en målgång, den första målgången. Och det är ju klassikbåten Gaia som precis har gått i mål. Jajamän, de kom in här för några minuter sedan bakom oss och vi såg ju i början på bilderna att de har precis mottagit lite dryck och lite hurrarop nere på bryggan. Och Classic som alltså seglar en kortare bana, de seglar till Visby och tillbaka till Sandhamn och det är därför de är här så tidigt förutom att det är en väldigt snabb båt. Men vad händer då på den stora banan runt Gotland? Jo, där har vi massa olika saker som händer och det har en hel del incidenter. Vi har bland annat två grundstötningar och vi ska berätta för er vilka det är. Det är nämligen så att det är Elixir som gick på grund utanför Fårö och La Dolce Vita som gick på grund utanför Katthammarsvik. Och det är okej med de här två båtarna. Det är, förutom att La Dolce Vita tar in lite vatten, så är det inga problem utan de kommer att kunna ta sig in till land, till fastlandet och kommer att komma säkert in. Sen så har vi haft en annan incident och det var Cappuccino, båten Cappuccino som har förlorat ett undervant och var tvungen att bryta på grund av det. Och sen så har vi haft Cassis som har haft en läckage i ett fönster och när båten lutar mycket så läcker in lite grann genom det fönstret och då valde man att avbryta sin segling också. Det är de fyra båtarna som då har brutit seglingen så här långt efter de vi rapporterade om igår. Men sen så har vi en ganska intressant händelse med en kollision. Oj då! Ja, hur kan man kollidera där ute egentligen? När man kan tycka att det är lite konstigt. Men Ebba Grön och Akleja, två båtar som 03:30 kolliderar med varandra. Är det helt mörkt då, Anders, eller? Nej, det är ju inte det, men jag tror att de är ganska trötta. Vi har pressat oss själva ut genom skärgården. Och ja, jag tror att saker och ting kan ju hända. Ja, låt oss titta på lite granna reportage från de olika båtarna. Vi börjar med en intervju på Quinta Light. Ja, men det är så Anders Fogersson från Quinta Light. Vi ligger här öst för Gotland och kryssar ned längs kusten. Vi har krysset i 21 timmar nu. Vi hade en plan allerede på forhånd. Og den har vi fulgt. Det viste sig ikke at være den allerbedste plan. Så nogle af dem, der gik tættere ind på Gotland tidligt, de er kommet rigtig godt afsted. Og det er dem, som vi prøver nu at fange. Vi har 45 mil ned til sydspidsen. Og vi regner med, at vinden den kommer til at dreje højere i. Med op til 30 grader, og det skal vi tage højde for, mens vi ligger og slår ned langs her. Og undervejs så kommer den også til at øge op til en 16-17 knop. Så længe vandet er fladt, kan vi rigtig godt lide det. Når der begynder at være store bølger, så er vores båd ikke det bedste værktøj til det. Men vi er bestemt stadig med i gamet, og så snart der kommer slæk på skøderne, så putter vi pedalen i bund, som man siger på dansk. Ja, det var jo en simpelthen rigtig dejlig salas.
Eller vad säger du, Stefan? Underbart, jag förstod inte ett dugg egentligen. Men det är ju härligt att vi har mycket internationellt deltagande. Vi har ju hela 33% av båtarna i Gotland runt är utländska båtar. Och i VM:et så är det 55% utländska båtar. Så vi har ju hög internationell konkurrens härifrån. Låt oss titta på nästa reportage. Det är Hyper som vi ska titta lite extra på. Jaha, här har vi Pelle Norberg på båten Hyper som för en 45 minuter sedan rundade Hornborgen. Hur har det gått och hur är läget, Pelle? Ja, ute genom skärgården var ju ganska knixigt alltså. Vi hade ju inte riktigt rätt segelgarderob faktiskt för att optimera utseglingen om skärgården. Men sen så fort vi kom ut på havet så mår ju den här typen av båt bättre. Det vill ha lite. Nu när vi rundar två början här på första båt så börjar jag trycka på lite grann. Så en fin slör uppåt här nu mot Visby. Så att jäkligt kul segling, spännande, mycket manövrar och besättningen har jobbat otroligt bra. Tack så mycket och fortsatt lycka till, säger vi till oss själva och alla andra deltagare såklart. Hej allesammans som seglar Gotland runt och alla glada KSSS-are. Här kommer en liten hemma hos video från Volvo Open 70 Hyper som nu är på väg i full speed som ni ser här. Och här borta har vi en T-32 med en annan KSSS Remax Poseen som jagar oss här, Macke Hell. Så får vi se, men det blir en jäkla dragstertävling här upp till Visby först och sen Sandhamn. Jonas, det är ganska häftigt när man tittar bakåt. Ja, men nu äntligen har du börjat röra på sig. Vi har ju väntat på att segla i 14-15 knop, men det har vi väntat på länge. Det har varit lite för lätta vindar, vi har inte riktigt haft den segelgarderob vi skulle behövt. De förhållandena som har varit, men just nu fantastisk segling. Som alltid på Gotland runt. Tack Jonas. Ja, här är ju båten själv då. Vi ser bak här. Så här ser vi ut bakom akterspegeln på en 370. Sprutar, kastar man sig i vattenskiten här så är det inget större problem faktiskt, skulle jag tro. Ja, nu kör vi vidare här och Gotland runt, visar sin bästa sida, klarblå himmel, fullt drag, ungefär 15-20 knop just nu och på väg mot Visby och sen senare idag Almagrundet. Tjola hopp! Ja, det ser ju helt magiskt ut att titta på de här seglingsbilderna. Man blir ju liksom, man får ju gåshud och tänker så här, det där är verkligen vykortssegling. Men han visar ju, eller båda visar ju en ganska stor frustration över segelgarderoben, Anders. Ja, och jag hade faktiskt telefonkontakt med både Pelle och Jonte där ute och de ser att på vägen upp för kryssande så saknar de ett segel som de egentligen skulle väl ha haft med i, för de skulle ha haft en större genua för att riktigt kunna pressa. Och det var en del i att de var frustrerade. Men det är ju glada miner när man har vänt fören norrut mot Sandhamn och får undanvind. Så att fantastiska bilder, helt klart. Jag tycker de tittar ganska mycket bakåt där. Undrar om de är rädda för någon som kommer bakifrån just. Ja, alltså outsider ligger inte så långt efter. Utan de ligger helt i kölvattnet på Hyper. Och vi tittar på Track precis innan sändningen börjar. Och de har precis lämnat Gotland bakom sig. Men det är inte långt emellan. Så låt oss sitta på nästa inslag med våran ombordreporter Linn på Keronimo. Nu är jag tillbaks här på Keronimo och har med mig en ny person. Vill du presentera dig själv för publiken? Jag heter Patrik Adikes. Hur har det gått hittills? Nu är ju klockan ungefär 5 och vi har seglat en bit från senaste uppdateringen. Hur känns läget i båten?
Jo, men vi är väl glada nu att vinden har kommit äntligen och fått lite fart. Så att det blåser runt 17 knop och vi kryssar på här i ungefär 8 knop ute på havet. Vad är taktiken nu utan att avslöja för mycket här då? Fram till obörjan. Nej, men nu är det bara att hänga på här och sen så förhoppningsvis får vi sätta lite stora undanvindsegel och börja åka upp till Visby och Sandhamn igen. Underbart. Vad säger du om vädret? Ja, nu är det jättefint väder. Nu vill vi bara att det ska gå jättefort när vi åker norröver igen. Underbart. Vi återkommer. Tack så mycket. Ja, man ser ju att de sitter och hänger på railen där, Anders. Vad är det de gör egentligen? Nej, men de sitter ju på railen. Man vill ju ha upp allt fläsk, som Pia sa i direktsändning, på sidan. För att har du, vi säger en person på 75 kilo, 80 kilo kanske, har du 7-8 man där så blir det ett par hundra kilo. Och det gör en stor skillnad för båten. Men många timmar på railen längs Gotlands östra kust. Och ni ser ju på bilderna, det är ju båten hugger ju i var våg. Och man sitter och nickar fram och tillbaka, så att det kan också vara väldigt tröttsamt. Man kan bli kall, det är liksom mat upp där, så att ja, det är ingen behaglig resa. Men det kan vara värre. Ja, om vi såg de här behagliga bilderna förut så var detta kanske lite jobbigare. Men man är ju så här, efter regn kommer sol och så vidare. Så att här är de ju förväntansfulla på den resan de ska ha från södra delen av Gotland ner in mot Sandhamn igen. Så att det blir väl, det gäller ju inte att bli sjösjuk där ute ändå. Men det kanske man inte blir när man sitter på railen och tittar på horisonten hela tiden. Ja, jo, det kan man absolut bli. Men det finns ju hjälpmedel mot det. Men ja, det viktigaste är att man har mat i magen och då blir man inte så sjösjuk. Men det gäller att få i sig den i tid. När man är sjösjuk, då är det svårt att få ner. Och då följer vi upp det med ett inslag ifrån Stötebäcker, en tysk båt. Ins Wasser versenkt haben und damit nicht ordentlich eingeklappt haben. Das hat aber auch 10 Meter gut funktioniert ungefähr und dann hat er nämlich doch wieder zurückgedreht. Und ja, jetzt waren wir so wie vorher, haben wir aber leider durch dieses letzte Berg und tralala ein bisschen was verloren, aber jetzt ist der Boden wieder gefällt. Stötebäcker, och det vi vet om dem det är att det är en väldigt ung besättning. De har en medelålder på 23 eller 24 år och den yngste deltagaren är 18 år. De är här för att skaffa sig erfarenhet, men jag fick en chans att titta på dem på vägen ut igår och jag kan inte mer än säga att jag är hemskt imponerad över hur de hanterar båten, speciellt ute i skärgården. Så att de har en ljus framtid för sig. Hon säger ju avslutningsvis att hon inte ska kolla på tracken, men det är ju precis vad vi ska göra just nu. Vi ska ju titta på hur det ser ut ute på banan där ute. Hur långt har båtarna kommit? Och här ser vi en härlig bild där vi ändå ser många båtar som har kommit en bra bit. Jajamän, de är, vi ser att det är, vi vet att det är flera som är på väg upp, men den stora klungan är ju på väg ner mot Hoburgen. Och nere vid Hoburgen så är det inte helt ovanligt att det är riktigt stökig sjö. Och vi ser ju det gröna området här nere, det betyder att det är ganska mycket vind, så jag tror att det kan bli hugga ganska bra. Och man ser ju också här att på den här bilden talas ju tydligare språk, varför går man nära land? Jo, det är ju för att söka sjölä. Så kommer man in nära land så får man lä och inte så mycket vågor och vågorna stoppar ju båten. Så att här har man ju klistrats ute för land för att det också är närmaste vägen innan man då kommer upp på andra sidan där man kommer få en del sjö.
Men om vi tar och tittar lite på resultatlistan, Stefan. Jajamensan, där har vi ju Jull i toppen där med Marcus Östberg och Henrik Borg i en J122 i alltså VM double handed i klass A. Och de har ju en inte speciellt stor ledning, utan det är ju ganska tajt däremellan till Lady Killer. Jajamän, och Lady Killer som vi från tidigare har ju klättrat ett par placeringar, och som ni ser på bilden så har Lady Killer ligger väldigt långt fram, så det kan också bero på att de har ju börjat få undanvind, så de seglar ju väldigt mycket fortare än resterande fältet just nu, så det blir intressant att se när de andra också får undanvind vad som händer. Men jag la märke till att Jolene som låg uppe i täten tillsammans med Jull har ramlat ner några pinnhål. Ja, och det kan ju bero på många olika saker, men det är ju det är inte lättseglat bakom land där på östra sidan. Absolut inte. Så att, och mycket kan hända. Det är speciellt nu när vi börjar segla undanvind, så kanske flera båtar beter sig annorlunda. Och det kanske passar dem bättre, så att mycket kommer hända hela vägen hem. Och om vi går över till double handed B för VM då så tittar vi där, och det är Pico Sauer som har en ledning med Robert Helenius och Zachary Laulainen. Han låter finsk i alla fall. Ja, kan du finska också, Anders? Nej, den ska vi nog inte ge oss in på denna dag. Kanske senare. Nej, precis. Men i alla fall så har de en bra ledning vad vi kan se. På den här tracken så pratar de om hela 40 distans efter handikappberäkningen, och det är ju mycket. Ja, men som ni ser så har vi ju en gate nere vid Hoburgen, och där får vi ju ett definitivt svar, för nu är vi ju halvvägs genom racet, så att vi kommer ju se mer väldigt korrekta tider när de passerar Hoburgen. Och tittar vi på ORC double-handed C, VMI double-handed, och där har vi ju Team Profio som har varit i ledningen ända sedan vid femtiden igår eftermiddag. Ledningen är ju inte jättestor, men den finns där. Absolut, men jag vidhåller fortfarande, det blir intressant, vi kommer få undanvind, vad kommer att hända? Och det leder oss in på nästa spår egentligen, och det ska vi prata om vädret. Hur ser vädret ut här nu den närmaste tiden? För den har ju förändrats lite grann, eller justeras, småjusteras i alla fall, beroende på var låg- och högtrycken ligger någonstans runt om oss. Ja, och som ni ser så har vi fortfarande en sydlig riktning på vinden, och den är uppe mot 10 sekundmeter. I skrivande stund, eller pratande stund ska vi säga. Men om vi går fram lite granna på väderkartan, så ser ni ju i nästa bild att i natt kommer det komma kommer vinden börja vrida mot väst istället. Så att de båtarna som har rundat kommer ju nästan få halvvind och förhoppningsvis slör. Så det blir inte direkt bakifrån läns, utan det vrider över mot väst. Kan det innebära att de som hade tänkt att köra en Jennake nu inte kan bära en Jennake på halvvind? Och har de inte en Code Zero eller en stor Genoa, så kan det bli en nackdel för dem? Absolut, men vi får inte glömma att de har ju förberett detta. De får ju filer med väder, så att jag förväntar mig att de är väldigt förberedda på detta och lägger upp strategin och taktiken för detta. Men återigen, du har en poäng. Det ska bli intressant att se vad som händer. Ja, och då kan man väl säga egentligen att vi har en spännande natt framför oss. Ja, jag kommer inte sova många timmar, tror jag. Nej, du ska ju stå i korvkiosken där borta och ta emot seglare. Skämt åsido, vi har ju en natt framför oss där vi följer detta varje movement här som seglarna gör där ute, och varje händelse och så vidare får vi uppdatering av en fantastisk race committee som följer båtarna till punkt och pricka. Men jag tycker vi avslutar där och ser fram emot nästa update som är klockan 8 imorgon härifrån Sandhamn, och då har vi mycket spännande nyheter. Hej då!